modern. Antar jag. Alltså, du snubblade där på mordvapnet och plockade upp det. Men vi var redan död när jag kom dit. Din farfar, Frans Ringholm. Honom besöker du ofta i fängelse. Det är han som har berättat om bröderna Frankel för dig. Jag har förstått att du sympatiserar med Sveriges vänner. Du och din farfar. Extremhögern. Sveriges vänner har trakasserat oss i åratal nu. Men jag har sparat alla hotbreven. Frans Ringholm. Det är den man som inte står ut med mitt engagemang i Axel Frankel-centret. Så du tror att det egentligen var dig de var ute efter? Vi kan komma tillbaka lite senare. Så nej. Ni ska göra ett jobb. Pappa, hjälp till att sätta dit över 50 krigsförbrytare. Har du varit i kontakt med Ringholm? Nej, han sitter på kåken och livstid. Och det är en man som jag överhuvudtaget inte vill ha någonting med att göra.